Bra, och vem tar emot oss sen när vi, om det blir lite akut? Jag kan göra det. Perfekt. Jag heter Kristina Santala Häggemark och jag är utbildad specialistsjuksköterska inom psykiatri. Och jag jobbar på M69 Huddinge sjukhus. Det finns många anledningar som har fått studenterna att välja just Kristina som årets vinnare av handledarpriset. Och det är exempelvis att hon ser patienterna på ett sätt, ser hela perspektivet i patienternas vård. Hon får studenterna att känna sig som en del av teamet. Tar du över delen? Ja, jag tar över delen. Mina styrkor som sjuksköterska och handledare är att jag vill så väl. Jag vill verkligen att våra studenter ska känna sig trygga. Jag vill att de ska lära sig, de ska uppnå sina mål. Och sen bara att jag tänker, det kan ju vara en blivande kollega. Så att liksom få gjuta in, alltså mot, att de känner sig motiverade att jobba inom psykiatrin. Tycker att det är spännande och att... Och sen när de lämnar oss brukar de säga att det här var ju inte så farligt. Och då känner jag yes, det här, de har fått sett en bit som är oerhört viktigt. Att våra patienter är ju precis som vi. Och då känner jag att ja, det är bra, då har de fått med sig något. Tack så hjärtligt. Jag är hedrad.